Petro. Mm. Hej, vad är det nu? Vart grävde du? Rakt i magen! Vad är det du ska... Åh! Baksidan av bil. Ja, just det, okej. Du låg flashad eller? Okej, lyssna grabbar, lyssna. Här är en granat! Kolla på den i luften nu! Spring! Spring Daniel! Spring! Va? Jag dog! Jag dog också! Va? Jävla nötten är jag alltså. Nej! Nej! Det är en bugg! Det är en bugg! Va? Det är en bugg! Det är en bugg! Vänta, vad? Den var jättenära Daniel! Nej! Vänta, ska någon ligga? Dog någon alltså? Båda dog! Dog båda. Ni båda? Ja! Nej! Ni ligger!